Hej, nu är det dags igen för vårt populära stafettnätverk i Bergslagen. Att vi kallar det stafettnätverk, det beror på att det är ett tillfälle där vi träffas och där det är väldigt enkelt att träffas. Enkelt betyder att den som arrangerar ska inte få en massa jobb i förväg och den som deltar ska också kunna nå mötet på ett enkelt sätt. Vi har stafettnätverk på flera ställen i landet. I Bergslagen så handlar det om området Sandviken, Hofors, Mora, Västerås. Det är lite öppet. Om du själv tycker att du bor i Bergslagen är du välkommen. Det vi gör är att vi utbyter erfarenheter om pågående projekt, om saker och ting som är viktiga för att implementera ett smart maintenance. Det handlar för det mesta antingen om grunden för ett högklassigt underhåll eller för hur vi ska bli snabbare med att implementera digitaliseringen.